Okej. Okay. Ja, jag är redo. Tagning 1. Okay. Det är den 15 december. Vi kokar knäck och julljus tänder. Hugger oss en ståtlig gran. Ögon tindrar hos djur och barn. Ingen stressar, ingen stretar. Ingen efter julgransbelysningen. Örre Mickey T, du kan inte ge folk prestationsångest i juletider. Men vadå, du sa att jag skulle läsa in den här fina juldikten för röstskådespelarnas följare. Ja, och ge lite star power till de här F-listekändisarna i Erner och Hedlund, visst, visst. Men du måste ju ge en realistisk julkänsla. Det här är ju enda manuset som jag har fått. Men det suger ju. Jag har inte skrivit det här, då får du ju skylla på översättaren. Ja, du vet hur det funkar vid det här laget. Det är bara löst, va? Adlibba lite så bara får lite känsla. Okej okay, då. Kör. Varsågod, ta din... Hej alla dubbningsälskare där ute. Jag heter Mikaela Tidemark Nelson. Det här är min julhälsning till er. Jag vill önska er alla en riktigt fin jul och hoppas att ni får varma, mjuka, kärleksfulla klappar av tomten. För ser ni stjärnan i det blå? Allt ni önskar kan ni få. God jul! Var det bättre eller? Ja, det lät som att du menar det. Nej!